Tycker inte du också att vi har kört fast? Vi behöver ju inte ha det så här tråkigt. Ja, livet ska vara tråkigt ibland. Annars vet man inte hur det känns när man har roligt. Det där kan du inte ens tro på själv. Ja, vadå? Jag har haft tråkigt i 42 år. Men snart vänder det. Det känner jag på mig. Oj, vad kul jag kommer att ha det.